Tja bloggar. För helvete, jag svepte groggen vet du. Och jävlar, du kommer upp igen. Men då, groggen. Jag svepte en vingrogg. Jag bara kan... Blågen. Svep aldrig en vingrogg, det var fan äckligt. Så jävla vinig. Jag satte den fel hand. Du får upp en skapligt god köttfärssås middag. Om du sveper kastgäll och vitt vin med Schweppes skåda. Och med lite inslag av Elk Brew. Men vi ska dra ut. Vi ska videoblogga, kan du hålla käften? Upp med mig, upp med Gabbys anus. Ja, hej då bloggen. Ja, hej då bloggen.